my story, it's sad but true. It's about a girl that I once knew. She took my love, then ran around with every single guy in town. Бабушка! Kaninen i kistan.
Я у маленького брав. Я здравствуйте, бабушка. Мит треба томтен 15 хус. Ты работаешь на улице. Спасибо, не Петербурге. Я люблю тебя, хуёк. Полиция! Он полиция! Он, он! Сан Франциско. Jag är polis. Vad har ni kastat i vattnet? Jag har lite problem. Den jävla stolpen är helt jävla pann. Nej, men ner så ska ni få en bulle. Okej. Ja. Så. Så. Den var där. Men vad är det här? Men det här går inte att käka! Njet! Oh, no. Боя, товарищ! Ебар! San Francisco. Yeah.
Jag har tappat nyckeln. Jag måste springa och leta i skogen. Nej! Den är borta. Jag måste leta. Jag vet tyvärr inte vart den är, men du kan ju gå och fråga oraklet. Vart är oraklet? Ja, sist jag såg henne var hon... där! Borta! Där är det! Jag måste... dra! Dra i vad? Dra i vad? I oktober så har han grävt det här 2 meter djupt. Det är helt jävla sjukt. Står ingenting om oraklet? Var är mina nycklar? Vänta! Jag måste... tänka. Tack, du ska springa. I hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain, the only thing that's real. The needle tears a hole, the old familiar sting. Try to kill it all away, but I remember everything. What have I become? My sweetest friend, everyone I know
goes away in the end. And you could have it all, my empire of dirt. I will let you down. Yeah,